Filming. Ja, men nu är vi igång. Madde, tummen känner ni igen från många videos. Ja, någon video har ju varit med. Absolut. Och så är det jag som är Steve. Det är hans kamera, så vi filmar med Andreas kamera idag. Jajamensan. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi installera ditt gamla batteri. Mitt gamla Liontron. Ja, som är nästintill helt nytt. Nästintill 43 grejer i tummens bil. Jajamän. Hur glad är du över det här då, tummen? Nej, inte alls. Ödmjuk, lite glad alltså. Greta Garbo gick när det var dags att filma. Ja, Vi tar och lyfter ut och så... börjar vi köra. Du har redan förberett lite, Ja, men vi kan ju visa vad vi har gjort när vi kommer bort i bilen. Absolut. Så gör vi. Det gör vi. Det är inte speciellt tungt. Vad har vi gjort nu då? Det enda vi har gjort, vi har tagit ur de här gamla batterierna helt enkelt. Det är det vi har gjort. Och försökt att se vart alla kablar går. Det vi ska göra är väl att vi ska få in batteriet i det här utrymmet och säkra fast det. Och så ska vi dra lite kabel. Men hör du, det här är alltså det som kommer framifrån Från bilen till batteriet. TBL:en. Så ni har plockat ur bara det. Det måste vi dra med de här kablarna vidare till nästa och vi kör 16 kvadrat. Vi ska gå in och göra lite kabel först. Ja. Ser den fin ut? Ja, titta. Inga grader, det är viktigt. Sitter. Sitter som stenen. Tummen sitter och kollar så att allting går rätt till. Ja, precis. Man kan ju inte lita på den där. Säkringshållaren och den där. Och jag tror att det blir ganska bra där uppe. Jag tror... Det kan ju bli snyggt. Vad säger du, tummen? Det blir jättebra. Ja, fasa ur där. Fasa ur den lite. Gör det då. Men nu ska Andreas såga i tummens bil här. Blir lite nervöst här. Men är du nervös, Tummen? Och med det sagt, så har ni problem med tänderna så kan Andreas borra i tänderna också. Det är skitsnyggt. Nej, det där stilen så där kan det inte bli. Nu ska vi bara få dit allting. Nu har vi vänt på batteriet för då får vi polerna närmare. Så att kabeldragningen, i och med att vi ska sätta... Var har vi den? Den där. Oj. Den ska ju sitta så där. Så ska den sitta och då blir kablarna lite rakare. Inget vatten än så länge, det är tryggt. Ja, nu ska vi göra lite nya kablar så vi ska koppla in. Nu har vi kapat till den mellan säkringsdosan och huvudbrytaren. Ingen larv här utan ska ha huvudbrytare också, tummen, så du kan stänga av om det går åt helvete med det där batterier och får köpa av mig. Hur långt har vi kommit, Andreas? Då har vi kommit så långt att vi har dragit lite kabel från batteriet. Och så har vi gjort lite små kablar här emellan. Så att vi kan få in den på säkringshållaren där. Och det vi ska göra nu är att vi ska klamra fast all kabel och göra det lite snyggt. Och vi har dragit upp dem in i bilen. Ja, nu åker den fram. Momentdragaren. Jajamän. Nu ska du dra så det blir... Nu kör vi dit säkringen, Andreas. Jajamän. Nu är hela bilen strömsatt. Nej. Eller inte. Jag tyckte jag hörde ett puff här inne. Nej, det är som jag står. Ja, vad är det som ryker? Ja, precis. Det är gardinerna. Nej, det är isolerat och där inne så det kan inte hända något i det här läget. Och huvudbrytaren är avstängd dessutom. Vad ska vi göra nu då, tummen? Ja, jag vet ingenting. Jag har släppt husbilen i de här händer. Nu ska vi ta och koppla in kablarna som kommer från batteriet. Det är de två. Precis, och de ska bara in på då minus och plus på plus. Ja, men vad ska vi sätta de här då? Jag tänker med typ någonting sånt. Kanske så, eller så sätter vi plus där borta och minus här.
Ja, så har vi skilt dem åt. Ja. Japp. Det hände både positiva saker och negativa. Och en av de positiva att Andreas har kommit en bit på vägen här. Det negativa är att jag lutar mig mot tubbens armstöd här. Så det har hänt någonting. Ni ser där inne. Någon olycka på gång här. Men det ska vi nog lösa. Här är vi lite skeptiska, jag och Andreas, till hur det är kopplat. Kolla elcentralen. De är alla 220 grejer kopplade med små kabelskor. Med men det är så det är i husbilarna. Ja. Så nu har vi också gjort det. Vad har du gjort, Andreas? Vi har stoppat in 220-laddan på första säkringen här bara. Ja. Och den sitter här nere. Och där har vi satt 220-laddan, en 15 amperes Victron. Så nu kör tummen allting i Victron. Och så har vi gjort det här också. Vi har inte filmat lite nu, men vi har förberett i alla fall för... Ni ser att vi har inte dragit krympslangarna och det där, utan här är allting bara gjort. Vi har dragit fram det. Och här är plus då. Här borta har vi minusen. Så nu är hela strömmen för laddare, batteri och förbrukare färdigt. Nu är det bara en sak kvar. Vad är det, Andreas? Då har vi DC-DC-laddaren. Det här blir mäckigt alltså. Andreas har en kamera här. Vi börjar att gå in och titta där så får vi se vad vi har för utrymmen. Ja, men då är det bara att börja montera loss här då. Ja. Ja. Hej på er. Hej, vi gjorde lite uppehåll och käka lite. Så nu har vi börjat dragningen igen. Så Andreas, han är nere här. Här har vi kommit fram med plussen från startbatteriet som vi ska koppla in på DC-DC-laddaren. Och så kommer vi upp med det negativa till den gemensamma jordpunkten. Så det är vad vi gör där. Och jag fortsätter här då. Så nu har vi dragit in kablarna bakom här och ner i det här utrymmet. Och så kommer de ut där, går upp här och vidare upp här till där uppe befinner sig Andreas. Alltså vi glömmer ju bort att filma här. Vi är bra på att snacka och mecka, men inte så bra på att filma. Ja, nu är det så här. Andreas får förklara. Vi har satt dit DC-DC-laddaren nu. Så nu sitter den på plats och den går upp. Den går fram till startbatteriet och sen går den upp ner till bodelsbatteriet via de här 2 kopplingspunkterna. Så det vi ska göra nu, som ni ser, det är ganska mörkt ute. Så att vi snyggar bara till lite och sen så gör vi färdigt det här imorgon. Men vi har ju el i bilen, det lyser och är fint här inne. Tummen är glad. Ja, jättebra. Det är mycket bättre belysning nu när det är litium. Ja. Andreas och tummen kommer göra färdigt det här imorgon bitti, så de får fortsätta så ute. vi får tacka Steve för att han har varit med och hjälpt till där. Ja, jag får tacka för att jag fick vara med och göra det. Ja, men det var jättetrevligt. Ja, men jag lämnar över till de här 2 och så får de göra färdigt. Så hörs vi imorgon. Ja. Ja, vi ses imorgon igen. Ja, ha det bra. Så gott. Då har vi helt enkelt nu kopplat in DC-DC-laddaren på minuspolen. Vi har dragit en kabel hela vägen bakifrån DC-DC-laddaren fram till startbatteriet. Och så har vi kopplat in pluspolen här och satt en säkring, en 60 ampere säkring. Och så dragit vidare bak till DC-DC-laddaren. Då har vi slagit på strömmen också och ser att laddaren laddar på här för fullt. Allt är snyggt och prydligt i lådan. Så har vi ställt in DC-DC-laddaren också så att den är inställd för litium. Ska vi bara prova genom att starta bilen sen. Se att den laddar på som den ska. Ja, det är ingen ordning på den där Steve.
Så gick han hem efter halvfart också. Han skrek att han skulle vara med och jobba, men inte. Han var mest i vägen när han var med. De här stockholmarna, de är som de är. Han hjälpte faktiskt till en del i alla fall. Han förstörde mer än han gjorde. Får Petra ta han i örat. Nej vars. Han var duktig han med. Titta vad bra. Ja. Då ser bilen ut precis på samma sätt som när den kom. Men den är uppgraderad till litium istället. Allting tuffar på och fungerar som det ska. Till Max-fanen här bak. Den brukar ju vara lite klurig ibland med controllers, och det brukar ju vara så att det blir en överbelastning i dem när man kör med litium. Så då har vi satt en 12 volts regulator här inne till just den. Så vi slipper det problemet. Ska vi se, har vi växel i? Kliv in i din. Ja, precis. Så. Absorptionsladdning just nu. 14,2 volt. Just nu laddar den med 58 watt. Ja. Det är ju jättelite, men batteriet är ju fullt. Och vi ska kolla nu också att när vi stänger av bilen så ska den sluta ladda. Det är också viktigt. Ja, vi ska nog titta på lite inställningar. Engine shutdown detection. Start voltage 14. Delayed start voltage 13. Delayed shutdown voltage 13,10. Ja, jag tror att vi kommer behöva öka den till 13,25 eller något sånt där i den här bilen. Nu är vi på 13,1 och den är avstängd. Ja, då provar vi att starta bilen igen då. Ska vi se att det rör igång som det ska. 13,8, 14,1 och då borde laddningen börja. Ja, där går den igång. Så 159 watt laddar den med nu. Det går neråt eftersom den känner att batteriet är fulladdat. Och så stänger vi av bilen igen. Så får vi se. Volten sjunker. Och den är avstängd. Vad bra. Vilken grej, va? Det är allt som det ska nu. Alltså. Nu är allting som det ska. Så att, fan, vilken lycka. Nu ska Ja, man litiumbatteri. ja, nu är det bara att tuta och köra. Du behöver inte tänka på någonting. Nej. Det är bara att använda. Ja.